och välkomna! Idag tänkte jag försöka spendera en hel dag med att prata svenska. Jag vet inte hur det ska fungera, jag är lite rädd, bara så lite. Men det viktigaste är att våga prata, exakt som jag gör just nu. Så idag, just nu ska vi gå och ta en fika på ett café. Idag är det annandags påsk så jag tror många ställen ska bli stängda. Men det här är min enda lediga dag den här veckan innan jag reser till Tyskland. Jag ska berätta lite mer om min kommande resa, kanske ikväll. Så vi ska göra det bästa av dagen tror jag. Och till er som firar, glad påsk. Alltså, som ni kanske vet, jag har lärt mig svenska i 1,5 år. Men det betyder självklart inte att jag har pluggat svenska liksom regelbundet under den här tiden. Eftersom förra året hade jag många olika språkprov. Så jag har inte tillräckligt med tid för att alltså plugga svenska. Men just nu är det lite lugnare och jag känner mig också tryggare med svenska när jag pratar. Till exempel, vi kollar en serie med min bästa kompis som är svensk. Och förra året såg jag den med tyska undertexter. Men nu kollar jag samma serien med svenska undertexter och jag kan fatta nästan allt. Och jag tror det är bara fantastiskt att jag vet inte, jag har alltid haft en love-hate relation med svenska så just nu jag tror det är bara fint att jag kan uppskatta den här resan och jag har kommit till en nivå där jag kan uttrycka mig själv på svenska. Jag vill bara åka tillbaka till Stockholm och äta en äkta kanelbulle. Men jag tror det ska faktiskt inte bli snart om jag fortsätter resa till tysktalande länder. Alltså jag saknar enormt på Stockholm men jag tror också jag måste förbättra min svenska ännu mer innan jag reser dit. Jag vet inte. Jag skulle vilja prata mer med människor där. Och så jag måste också resa till Finland. Tänään mä puhun ruotsia, mutta opiskelen myös suomea. On mielenkiintoinen och jämfört med finska är svenska mycket lättare men så här pratar jag. Alltså det här är inte så dåligt tror jag. Och det måste inte bli perfekt. Som ni kan säga, jag är bara en turkisk tjej som pratar svenska i Milan. Det är inte the best scenario we can have. Under senaste tiden när jag pratar turkiska är min modersmål. Jag använder en svensk uttal. På turkiska säger man bir, iki, men jag säger bir. Men jag gör det bara med turkiska och franska. Bara turkiska och franska. Ibland också finska kan man säga. Men finska jag kan inte ens prata flytande finska så. Det är inte en stor grej tror jag. Nej, det är för att jag skiter i det bara. Ja. Nu är jag redo så vi kan lämna. Jag trodde jag kan också lyssna på poddar på vägen men när jag ska bli på café ska jag tyvärr läsa en bok på nederländska. Jag har också många olika böcker på svenska. Men jag måste bli färdig med den här boken. Det här. Jag har egentligen ingen tid för svenska men jag gör till och med den här videon. Jag är bara en duktig tjej.
Så nu har vi köpt många godisar och choklad också. Jag ska träffa en kompis i Berlin och vi har inte sett sedan studenten tror jag. Och alltså det var naturligtvis så länge sedan. Alltså nu ska jag köpa några presenter till henne. Jag ska känna emot att träffa igen. Jag är hemma igen. Alltså jag köpte många presenter till min kompis. Jag köpte även choklad och godisar, både svenska och italienska. Så nu ska jag laga middag. Jag tror den här veckan måste jag laga mat hemma typ varje dag. Alltså, jag har så många grönsaker i kylen och jag vill inte att they go bad när jag lämnar. Jag tror det ska bli enkelt för frukosten eftersom det finns en stor skillnad mellan våra ernäringsgrund här. Och här i Italien äter man bara en croissant och dricker en kopp kaffe och kallar det frukost. Men ja, jag har det efter frukosten. Det här är som min andra frukost liksom. Jag menar, like, we aren't the same. Alltså, idag träffade jag 10 följare tror jag. Alltså, det var jättekul och jag älskar bara när alltså, någon kommer till mig på gatan och säger hej, jag har sett dina videor. Och det är bara jättegulligt tror jag. Ja. Jag var verkligen jätteglad. Nu ska jag laga mat äntligen. Och jag ska inte dela inget receptet eftersom jag tror att beskriva ett recept i ett annat språk is something. Och jag kan inte göra det. Like, maybe see you in 6 months or something. Ingen aning. Jag är en duktig tjej men inte så 100%, alltså så här duktig är jag. Jag vill också lyssna på poddar när jag lagar mat men jag har bara tyska poddar som jag lyssnar just nu. Och om jag lyssnar dem så ska jag blanda språk bara. Like, как будто я сейчас хорошо говорю на шведском, я еще буду blanda. Alltså, ingen aning varför jag har en Köpenhamn tror jag på mig, men ja. Idag har jag köpt världens gulligaste kopp. Alltså, det behövde jag absolut inte, men just nu är jag lite besviken, ärligt talat. Jag frågade Sofia om vi kunde kolla på serien och hon sa nej. Meningen var att vi kollade den tillsammans, men jag är nästan klar med det. Jag hatar att göra videor på kvällen. Det är bara så stressande. Det känns som jag har ingen tid kvar. Alltså. Jag vet inte, det finns många olika fina saker här. Ja, på fredag åker jag till Berlin. Berlin är som vår träffpunkt. Ingen av oss bor i Tyskland eller i Berlin. Nu, jag är inte säker vad jag kan göra så jag trodde så jag kan helt enkelt plugga finska. Ingen svenska, nej, jag vill inte plugga svenska. Jag kan bara rekommendera en svensk podcast för intermediate nivå. Alltså lysande lagom. Det är en av mina favoriter svenska poddar. Lysande lagom. Och förra året hade jag många svårigheter med den. Men just nu är det lättare att förstå. Jag kan inte följa hela konversationen. Men jag kan fatta
La maggior parte della conversazione. Jag pluggar inte grammatik hela tiden. Jag lyssnar på många poddar. Och jag bygger språket i min hjärna på något sätt. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men alltså jag brukade plugga också teorin och grammatik, men just nu lyssnar jag bara svenska och tack av min tyska kan jag fatta inhalt. Alltså, jag ser fram emot att prata tyska i helgen eftersom ibland när jag försöker prata på svenska säger jag alltså oväntat kan man säga så tyska ord eller uttrycker och det känns så enkelt bara. Det känns som min modersmål. Alltså, när jag pratar tyska efter svenskan, det känns som min modersmål. Så det är bara så enkelt. Ой, друзья, я устала. Я, в общем, не хочу больше на шведском говорить, потому что я оркаринда. Also, почему мой голос так сильно меняется? Одна моя подруга мне говорила, что я, когда на русском говорю, просто, ну, такая вот милая девушка, а на других языках вот такая серьезная. Ну, сейчас вообще невозможно stало на шведский перейти. Så det var allt jag måste säga idag. Tack för att ni kollade på min vlogg. Vi ses i en kommande vlogg när jag ska prata lite bättre på svenska. Och vi hoppas också att jag får resa till Stockholm. Jag ska sova just nu. Tack. Och vi ses.